Sveriges bönder har fattat ett unikt beslut. Vi ska skapa världens renaste jordbruk. Med friska djur som får växa naturligt utan hormoner och antibiotika. Med friska grödor som vi hellre smeker än piskar fram ur åkrarna. Vi gör det för att du ska kunna lita på svenska livsmedel. Och för att våra barn ska kunna lita på att vi tar väl hand om den jord vi lånar av.